Utlandssatsningen görs i ett separat bolag som heter Fortnox International AB. Och det finns ett avtal mellan Fortnox AB och Fortnox International som innebär att Fortnox AB får en startersättning och en royalty på all försäljning som sker i Fortnox International. Och samarbete kring utveckling där Fortnox ABs plattform ligger till grund för alla Fortnox Internationals produkter. Anledningen till det här upplägget är ju att vi i Sverige vill visa att vi är på väg mot lönsamhet och då känns det bra att satsningen i utlandet sker i ett separat bolag och Fortnox AB har fortfarande en stor uppsida genom det royaltyavtal som finns mellan bolagen. Jag heter Jens Kolskog och har varit i programvarubranschen i 21 år. Och jag har framförallt arbetat med kundrelationer och kundkommunikation på olika sätt. Försäljning, support och utbildning. Jag har varit med i Fortnox sedan starten och där arbetat framförallt med att bygga upp försäljningen. I min nya roll som vd så blir det viktigt att se till helheten med hela kedjan från att vi ta in synpunkter från kunder och marknad, titta vad som sker på lagar och regler, utveckla programmen, marknadsför, säljer, supportar så att vi får hela den kedjan så bra som möjligt. Genom att vi satsar ganska hårt på vidareutveckling så har vi nu haft möjlighet att lägga ganska många tusen timmar på en helt ny version av våra program som vi släpper i juni. Och det blir förbättringar av alla produkter i sortimentet. Ny funktionalitet, förbättringar av befintlig funktionalitet. Och vi tycker att det är viktigt att vi till våra kunder kan servera hela tiden bättre och bättre program. Både med mer funktionalitet och att vi hänger med i modern teknik och sådär. Nya kunder når vi på flera olika sätt. Dels genom direktförsäljning själva, dels genom att vi marknadsför oss och våra kunder hittar oss på hemsidan. Vi lägger också mycket kraft på att vårda våra befintliga kunder. Inte minst genom att vi har en bra support. Och det gör att våra befintliga kunder rekommenderar oss till nya kunder. Vi har också partnerkanaler. Vi har en del traditionella återförsäljare och vi har också byråpartners. Det vill säga redovisnings- och revisionsbyråer som har valt att använda våra program när de administrerar sina kunder. Och ofta är det då så att deras kunder vill komma åt sina program och kanske sköta kundfakturering själva eller attestera leverantörsfaktur eller så. Och då blir det ju så att säga att de tecknar sig för licenser också. Så en väldigt viktig kanal är ju de här byråpartnerna. Och på våra befintliga byråpartners har vi ju fortfarande en väldigt stor potential kvar. Det är ju fortfarande väldigt många av deras kunder som inte är överflyttade i Fortnox utan vi har egentligen bara skrapat lite grann på ytan. Våra kostnader är ju till allra största delen fasta kostnader och det är ju framförallt personal och marknadsföring. De rörliga kostnaderna är under 25% av omsättningen och det är ju framförallt support och drift som är rörliga kostnader. Och för att vi ska visa ett positivt resultat så behöver vi ju öka omsättningen upp till kanske 27-28 miljoner någonting med nuvarande kostnadsbas då.